Hej och välkommen då en ny vlogg, vlogg 18. Idag tänkte jag testa någonting som heter... Ja, det är en glass som heter Magic. Och jag tänkte testa den och se hur den smakar. Så. Jag ska öppna den. Men då ska vi testa den så. Det är så här små jordgubbssmak. Jag ska säga att den här glass är väldigt god. Jag rekommenderar den till er. Den är ju icke-sponsrad, så ni vet. Så tack för att ni har kollat. Ses i nästa avsnitt. Hej då!